Handelsföreningen grundades 1903, men grundades, det var en fortsättning på tidigare föreningar. Man har dokumenterat ett klart handelsföreningsintresse från, jag tror det är 1847. Men samarbete i handeln i Kristianstad har ännu äldre anor. Redan 1650 så bildades det ett köpmanskompani. Min aktiva del, kan man väl säga, började i halva 70-talet, säg 76-77. Kom jag väl med i styrelsen och jobbade i styrelsen rätt mycket med Kristianstad centrum. Ja, vi kan säga att där rådde en viss uppgivenhet bland handlarna i Kristianstad. Kristianstad var liksom en stad vid sidan av. Skulle man åka och handla och göra sig intressant så åkte man till Malmö eller Helsingborg. Man åkte inte till Kristianstad. Vi såg ju problematiken redan på 70-talet. Det pratades så väldigt mycket och det gjordes ingenting. Vi började jobba planmässigt. Vi hade olika typer av aktiviteter. Vi började med en aktivitet på våren som hette Möt våren i Lilla Paris. Det var egentligen en hel vecka som vi la upp ett program för. Vi var väldigt ambitiösa. Vi hade kulturen med hela tiden. Kanske mest för att få en acceptans hos massmedia. För att sett ur massmedias synpunkt så är ju handel och driva affär. Det är ju någonting som man inte pratar om. Det är fult. Däremot är kultur fint. Så att vi hade kulturen med oss redan från början. Ja, man påstår att handelsföreningen var mot gågator. Det var vi, både ja och nej. Vi var mot gågator på det sättet som man diskuterade det. Man diskuterade att det räckte att sätta upp en skylt som det stod gågata på. Det protesterade vi mot. Utan vad vi ville och vad vi krävde för att införa gågator, det var dels att man löste parkeringsproblematiken, dels att man löste tillfartsproblemen till centrum så att man gjorde centrum lätt tillgänglig för trafiken och att man skapade en attraktiv miljö. Man hade hämtat modellen från Tyskland. I Tyskland har det ju varit långlördag av tradition, alltid sista lördagen i månaden. Tyskarna har ju annars en väldigt restriktiv öppet politik. Och man hämtade konceptet i viss mån därifrån. Och vad Kristianstad gjorde, det var det att när vi gick in för långlördarna så ställde vi krav på våra medlemmar. Vi krävde helt enkelt av medlemmen att han skulle ha öppet till klockan 17. Att han skulle annonsera sitt öppethållande i Kristianstadbladet. Och att han skulle vara aktiv. Tiotusen första resa. Ja. Till Madeira, två personer. Den vinner du. 20 kronor, han ligger. Thank you.
Att vi har ett gemensamt intresse av att göra gågatorna så att de fungerar bra. När gågatorna infördes för 10 år sedan var en hel del tveksamma till det. Men nu vet vi att det var ett riktigt beslut att skapa den här trivsamma shoppingmiljön till glädje för handeln och för kunderna. Jag tar inte och plockar upp samma grejer till Börje, utan jag lämnar över den här samma gåva till Börje. Men en sak får han göra, han får byta hatt. Hoppas det passar. Jo då. Och sen har vi tomt. Gratulerar. Jag tar den sista låten i kiosken där borta. Den näst, ja. Näst sista. Och vi har en skinnjacka. En fjärdedels lång. Vi kommer in i juli månad, så har vi ju Kristianstadagarna. De här 10 festdagarna. Som ju i princip har kommit till rätt mycket genom handelsföreningens medverkan. Och det har gett Kristianstad handel en extra säsong. Det är god handel. Jag vill påstå att under de här 4 åren som Kristianstadagarna har varit, så har butikerna jämfört med året innan Kristianstadagarna, så har man en fördubblad omsättning. Femte gången som denna 1800-talsdag arrangeras utav Kristianstad länsmuseum, Kungliga Vändes artilleriregemente och Kristianstad handelsförening. Yeah! Där har vi det! Då kan man ta händerna bakom ryggen, det går inte för sig och inte i fickorna heller här i denna vänna min. Chefen vändes.
Det visar kraften i det arbetet vi har gjort och gör här i Kristianstad. Därför rapporter från andra håll. I Karlskrona var det nästan till katastrof. Växjö hade mycket dålig långlördagshandel.